kan man säga. Och nu har stunden äntligen kommit. Vi ska ju avslöja vem som är nästa deltagare. Vi har ju haft lite deltagare nu. Nu är jag trött. Ja, ledtråda, men vi kör på under morgonen. Första deltagaren i Så mycket bättre den här sommaren. Den första ledtråden så tog vi oss till den här delen av världen. Och en del sa, vem kan det vara? Så fick ni lite hjälp till. Genom att vi slängde fram ett par boots. Så då kanske det gick en hel del tankar. Och sen så sista skylten. En kommunvapensskylt. Och här tänkte vi nog uppvuxen och så vidare. Ni har spekulerat vilt både på Nyhetsmorgons Instagram och Facebook. Vi har haft lite olika förslag där, va? Jerry Williams har ju varit ganska många gånger som det namnet har kommit. Mats Rådberg har också kommit. Vad har kommit mer för namn? Per Gessle tror jag var någon som missade på också. Vi kör lite musik. Ja, så får vi lite sista hjälp på vägen. Nu kanske vi sätter dem. Varmt välkommen! Så mycket bättre första deltagare. God morgon, välkommen. Vad roligt! Vilka fina ledtrådar, hörrni. Eller hur? Var det bra? Vi har men vi har en soffa. Ja, men det går lika bra, ser du. Wow, hur känns det att vara med? Fantastiskt kul såklart. Jätteroligt, verkligen. Vad har du för relation till programmet? Nu spelar jag ju mycket på helgerna så att man följer den då. Det är så mycket media kring det här och så mycket musik och mycket kollegor som är med. Så att, jag har sett telefonen en hel del faktiskt. Hur har processen gått hos dig då när frågan riktades till dig och du började tänka kring det här projektet? Alltså, direkt så tänker man ju såklart tillbaka på sin egen katalog, vad man själv har för någonting och vad man önskar där. Och sen så såklart, vilka är de andra? Ja. Spännande. Vad får man reda på det? Hur funkar det utan du säger det du inte får säga? Ja, det jag inte får säga. Nej, men det där är ett litet spel på något vis, tror jag. Det är lite en ta och ge. Så att jag kan bara säga att jag har varit nöjd hela tiden. Från första stund. Ja, så det känns jättebra. Minns du första låten som nådde allas öron? Jo, men det var ju Melodifestivalen. Ska vi låta Jill sjunga? Ja. Nej, men du tycker inte jag ska sjunga? Alltså. Ska vi sjunga egna låtar? Det är inte det vi ska göra. Ja, men vi vill höra den så att folk vet vad du har med dig in. Du pratade om din egen katalog. Ja, precis. Får jag höra inledningen? Du tänker på här i den stilla gryningen. Ja. Kan jag känna allting andas igen? Anna Perssons favoritlåt när hon hade VM-guld uppe på en alptopp. Eller hur? Hon alltid då. Ja, men den är verkligen, den tog man ju verkligen till sig. Men du har ju en lång... Det finns många album faktiskt och mycket mer än Melodifestivalslåtar såklart. Men, hur känns det att bli tolkad då? Alltså, jag tänker att det... Det vet jag inte om det är det lyxigaste eller om det är att tolka. Men just bara att få sina egna låtar filtrerade genom andra hjärtan och andra genrer kanske. Så känner jag ju att det ska bli väldigt spännande. Jag är lite nervös för att man kommer reagera. Ja. Om man har skrivit, jag har ju skrivit låtar till mina döttrar och relationstext och allt möjligt. Tänk om man sitter där och liksom blir sjukt blöd. Men det har man ju sett under programmens gång. Det får man ju vara beredd på. Ja, fast det är ju hela poängen med musik, så att det får man väl nästan hoppas på. Men hela programmet är ju lite som jag upplever dig var. Nu är det jag som tolkar dig som person tolkar här. Bara. Att du, liksom, du är som du är. Ja, men du är som du är. Och det är väl tanken att man ska försöka vara det också under de här formerna. Absolut. Vad tänker du inför att bjuda dig hit? För det är inte bara att ni ska väl börja redan nu och tillverka låtar och hela. Vi är redan i processen. Ja. Vissa grejer är klart, andra grejer är inte alls klart. Och man går och hoppas och man förhandlar och sådär. Men jag tycker det mest kittlande är ju att på något vis ta till sig någonting och gärna göra om. Alltså, eller hur? Det är ju det som är det roliga. Det är det som är mest inspirerande. Liksom. Ge mig något exempel från det du har gillat, då, även om du kanske inte tittat varje helg utan du själv har varit ute och jobbat. Så någonting som du tycker har lyckats, som var något väldigt bra i original men som också blev något väldigt bra i... Ja, men det som slår mig mest är ju när man tittar på artister, till exempel som Niklas Strömstedt, som jag tycker är fantastisk och alltid gjort. Men jag har inte riktigt förstått hans enorma katalog av musik. Och att man får upptäcka en låt som man kanske nästan har glömt bort, förlåt Niklas, men som man får i en ny tappning och så får det nytt liv, det tycker jag är så himla häftigt. Mm. Ja, det är en skatt verkligen. Du har ju med dig en ledtråd också, eller hur? Till vem nästa person som vi ska avslöja. Ja, om du tänker på en liten film kanske. Ja, exakt. Ja, vad har vi den då? Ska vi kolla på den? Ja, det gör vi. Ja. Ja.
Ja, spännande. Ja, verkligen. Och vi får inte säga mer det ni sa där, utan man kan hitta lite mer info på... Ja, man kan se hela filmen och på och spekulera naturligtvis. Klockan 15 på Så mycket bättres egen Facebook-sida. Där kan ni gå in och börja spekulera redan nu. Spännande. Mm. Klockan 15 alltså, så avslöjas nästa. Jag kan inte bara liksom här mellan oss nynna några liksom toner på en låt som du kommer att göra. Nej, det kan jag verkligen inte göra. Men jag är väldigt uppspelt över uppgiften faktiskt. För att, det var länge sedan jag kände mig så inspirerad. Ja, det är en väldigt rolig process. Ja, verkligen. Och det är ett sånt trevligt program, jag tycker det. Det är härligt att titta på, verkligen. Det, det ska bli väldigt kul att titta in i en annan tv-produktion. Mm. Mm. Och jag vet att de som bor i bygden, där vi också är på sommarna, de bara väntar och längtar på att ni ska komma, för det är the big happening of the year. Ja. Så du får sköta dig inne på lokalen. Ja, du behöver inte vara orolig, jag är så beskedlig. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket, jag är jätteglad. Grattis. Tack. Verkligen, roligt.